Ja, det är del 2. Nu ska barnen få äntligen öppna sina Koskenkorva och maskorna kanske. Vad var temat nu då? Jag vet inte. Jag hade grytlappen på huvudet. Ja, bra tema. Ja. Jukka, jag gör en klapp. Klappa på för fan. Det kan vara bra. Så det räcker. Tack Jorma. Tack Jorma. Hur kan du sätta dig? Nu kan du sätta dig Jorma. Hej alla flickorna och pojkarna ute i stora stugorna och även ni hemma i de små stugorna. Och kanske någon smygtittare i Norge. Jo, jag sa ju sist då att Jorma skulle inte få vara med någon mer för att Jorma bara skär saker här i Koskenkorvaflaskor och allting i studion sådär. Nu har ju Jorma kommit på. Jorma har nu. Vi tar om det där. Ja, okej. Jorma har kommit på. Hej alla små grisar ute i stugorna. Jorma är med mig idag också fast hon inte skulle vara med va. Hon har bara styrt min Koskenkorva men man kan förlåta både det ena och andra. Även nästan sånt i alla fall. Så Jorma är här för. Och hon har kommit på en jättebra grej. Han har ju virkat. Sätter man en nål och så har man en massa knytar för sig. Ute fan det går till. Där har Jorma knutit ihop en grytlappen. Mycket stiligaste grytlappen. Se, Jormas grytlapp nummer 1. Den var med en sån där pillig grej här så man kan hänga den på väggen eller vad man nu vill hänga den. Och den har Jorma ska ha den på sitt huvud. För hon är så stolt över den som ska gå och visa hela Sveriges befolkningen. Och därför är hon här idag. Nu får Jorma säga lite om hur man går tillväga. Kanske man köper någonting. Och så för att fixa den här rytlappen. Jo. Först går man på polaget. Ja, självklart. Köper en laska. Så man blir lite... ska bli varm i kläderna. Så man får lite inspiration som vi säger ibland. Sen går man till bänken. Bänken i parken. Och dricker flaskan upp tills det nästan inte är någonting alls. Och då blir man så roligaste. Då blir det jätteroligt på stickning. Ja, det blir fina mönster då. Sen går man till och sparkar ner en mormor. Och tar hennes sticknålar. Jaha. Ja, fick jag inte säga det. Nej, inte sparka mormor. Det låter inte bra i barnprogrammen hemma i stugor och byarna. För fan Jorma, nu får du skärpa till det. Jag kan inte ha sådana här tramp i brevlådor varenda gång du är med i min studio. Och jag kan inte hålla på att stanna. Kameragubben blir arg där bakom, bara stannar och stoppar och hoppar och hattar. Oj. Ja, men vad ska du nu Jorma? Du har ju inte talat färdigt om sparka mormorna. Vi stryker sparka mormorarna. Hej barnen hemma i stugor och byar, ni får inte sparka på era mormorar. Vem det än är. Och inte ens om de är riktigt elaka. Möjligtvis om ni inte får några julklappar kan ni sparka lite på häcken. Ja. Ska jag berätta nu? Ja, det var roligaste. Berätta på Jorma. Jag berättar från början. Aha. Man går till systemet och köper laska. Jo, det är viktigt. Ja, en stor Koskenkorva-laskan med påse. Påse, det var den som försvann förra avsnittet. Ja, sen kommer man till bänken. Vid bänken i parken. Ja, och dricker hela laskan. Ja, men du sa ju alldeles nyss att man skulle nästan dricka ur hela. Men den här gången var du lite mer törstig då Jorma, om jag förstår saken. Ja, man blir alltid mera törstig andra gången. Där ser ni barn, man kan aldrig sluta vara törstig. Man ska inte hoppa i bäcken efter små fiskarna. Nej. För de har man i fickorna då. Ja. Gammalt svenskt ordspråket. Ja. Sen då går man på när man har på inspirationen på laskan. Då har man bestämt att man ska sticka en grytlapp till exempel. Då går man till och man sparkar ner farmor och tar hennes sticknålar man kan inte och garnen.
sa ju. Ja, man, jag gråter, jag blir så rädd när du säger farmor. Men man kan inte hålla på och lära ut till de små barnen i stugorna och byarna och överallt där hemma och tjurtittarna i Norge. De får inte hålla på och sparka på sina farmor. Oj, då tar vi det en gång till då från början. Ja, Hjalmar, vi... Sluta sparka på dina släktingar, Jorma. Ja, inte sparka på. Nej, jag vet nu varför vi kanske inte har så mycket stor kontakt med finska. Kan inte säga sådär på film. Nej, det där klipper vi bort. Ja. Ja, det får vara regissör. Men hur som helst, nu förstår jag varför vi inte har så stor kontakt med våra Nu- finska vänner och Ja. släktingar längre. Nu ska jag trodde berätta att det var igen att vi inte hur det ville gick det, men till det när är- jag skulle Det är ju egentligen göra de som min inte vill... grytlapp. Först går man till systemet och köper 2 laskor sprit. Nu jävlar är du riktigt törstig du där. Kanske man har en kompis på bänken man kan pjuta lite på liten sprit han också vill sticka virkduk. Nej. Ja, jag kanske Fan. bara vill sticka med laskan. Det kan finnas sådana kompisar också. Åh jävla shit. Jag kommer du ihåg Pekka? Åh, Pekka! Han stack alltid med laskan. Ja, jävla Pekka. Jag undrar var han tog vägen. Han var överkörd av en ångvälten eller något sånt. Kanske, jag vet Sist jag såg han var så smal. Ja, Ja. han var jättesmal. Han var väldigt smal. Jag berätta nu om min grytlapp. Jo, prata om ritlapparna. Jo, först går man på systemet och köper laska. Till exempel kan man köpa 1 laska eller man kan köpa 2 laska. Jo, det var så när jag var på systemet sist också. Kommer du ihåg det, Jorma? Vi gick in där och sa det att nu vill vi ha 4 vin och tinto. Och de bara tittade på oss och sa, vad nu då, nu brukar jag köpa Koskenkorva. Och då sa du då, Jorma, ja men vi ska ta det lugnt idag. Ja, jag De minns förstod det. inte det alls. Nej. För det var ju inne 2 gånger och köpte 4 laskor. Mm. För att då satt vi inte på någon bänken. Nej, då tog vi tog lugnt på den. Helgen. Inga rycklappar den dagen. Inga rycklappar. Ja, vilken ska vi sparka nästa gång då när vi... Nej, vi ska inte sparka. Vi ska det. inte sparka någon, mina kära små Jag tycker, jag vet inte men det känns som att det inte blir det någon grytlapp. Det blir en mössa istället. Den passar dig bra, Jorma. Jag Ja. tycker om den där mössan. Det var fina fläckar du har på den redan. Titta så. Ja, man kan liksom fläcka ner den där rytlappen när man har den på huvudet. För ingenting och allting. Huvud, päivä, ei huvud skulle jag kunna säga riktigt på finska där. Ja. Ja. Men då kommer vargarna. Nej, vad var det? Vargarna ular. Nej, det är våra kära poliserna kommer med sina hundar. Nu Oj. ska vi, vad ska du göra nu, Jorma? Ska hämta äpple. Inte visste jag att du hade såna där laster att man ska äta och sånt. Satana, paska, perkele, pojkarna, Jorma. Vad jag sett med nu, det är ju, trodde att det är ditt program det här. Nu måste jag läsa i manuset för att se vad vi kommer till. Tuppankointi vahingointa vankasti sinuaja. Imperiellesi ullevia. Tills vidare, hej då små barna i stugorna och hemma och borta och var ni nu befinner er och gamla tjuvtittarna i Norge. Kommer recept efter programmet på hur Ja, man gör den här Precis. Annars grytlappen. kan ni slå på text-tvn någon sida, ni hittar säkert, ni kan fråga någon sån där som ni har redan sparkat en gång förut. Ja. Nu måste jag stänga av här. Och nu är det slut. Ja.